Hallå, då var det dags för lite mer Vampire the Masquerade Bloodlines. Nu är jag vid den här sabbat slash gangster tågstationen som jag ska spränga. Jag tänkte jag skulle kika lite grann. Ja, man trycker på C för att ta fram karaktärsskärmen och på kontroll för att ducka. Jag gör alltid fel på de där. Det skiljer sig alltid från spel till spel. Det är alltid C eller kontroll man duckar på. I Far Cry så är det ju C man duckar på, kontroll så läker man sig. Så att jag springer ju runt och läker mig hela tiden när jag inte behöver det där jävla spelet. Jag har satt lite poäng i dexterity här för att få sneaking. Jag skulle jättegärna ha mer sneaking om jag ska vara ärlig. Jag skulle kunna få en poäng till. Vi tar en poäng till. Så, jag skulle kunna ta ett stamina också för att få lite mer skydd, men med lite flyt så behövs inte det. Jag har ett vagt minne av att det är väldigt svårt att smyga sig igenom det här stället för att de är lite överallt. Det är väldigt ljust. Där står en jävel. Han ska dö. Blapp. Ja, just det. Precis. Här ska vi gå. Vi tar ät lite på den här stackaren. Tack så mycket. Aj, satans. Ja, precis. Jag skulle behöva levla upp lite. Jag är ganska säker på att jag har väldigt lågt på. Ja, soak i försvar. Bashing har jag visserligen 3 på. Och det är just skott. Lethal. Bladed weapons. Fangs, crossfire. Ja, precis. Jag är lite skyddad mot... Nej, det är jag inte alls. Det är bara för att jag har den här jävla bloodbuff-skiten. Jag har typ 1 i bashing i vanliga fall. Ja. Och smyger omkring. Jag är väldigt oförtjust i tredjepersonsläget här, men nu kommer det en där borta. Se om vi kan smygmörda honom. Kom igen. Där ja. Jävlar, vad gör du? Ja, klart som fan. Dö. Ja. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Jag hoppar ner här. Att han såg mig. Den jävla hagelgevären är livsfarliga. De äter upp liv på en. De är ganska usla om man använder dem själv eller talat. Åtminstone så här i början. Med tiden så
kan man ju levla upp firearms en hel del. Men det är ju så här i början är det inte riktigt värt besvär. Det är så mycket annat man behöver. Jag slänger telefonen på det. Skräp. Ja, här ska vi lägga den där. Vänta nu här nu. Okej, och då har jag 3 minuter på mig att dra härifrån. Det var väl... Jag är inte så säker på att det var så smart. Va? Nej. Jag minns inte riktigt hur jag ska ta mig ut här. Så då var det där. Run away. Och det kommer en jävla sabbat också. Det andra är bara vanliga thugs. Spring! Okej, hur fan tar jag mig ut därifrån då? Här kanske. Börjar tiden rinna iväg här känner jag, så att det kanske är lite dumt. Det var ju inte värt besväret. Spring för fan. Spring så här. Ingen här, bra. Va? Nej. Nej. Vad fan, ramla inte ner. Ja, nu är det ju kört. Jag hatar de här jävla kontrollerna så jävla mycket ibland alltså. Spring då för fan. Hur långt måste jag hinna innan det... Pio. Nej, en varg. The warehouse. Your handiwork, I presume. Vilka töntiga glasögon har du? Ah, werewolf. Not experienced much in the creatures of the night, are you? For future reference, you might keep in mind that werewolves aren't in the habit of introducing themselves. Men varulvar är livsfarliga i det här jävla spelet. I see my reputation for once does not precede me. My name is Beckett. I haven't been following you per se. We've just coincidentally been at the same places at the same time, for different reasons. So sorry if I unnerved you. Tell me, have you by chance seen or felt anything strange since your embrace? I see dead people. Oj jävlar. Sjätte sinnet var relativt ny på den här tiden, så där har vi en referens som inte känns lika het längre kanske. Thin bloods. They're a fascination of mine. They are considered a weaker, more human-like kindred.
hence the name, thin blood. But they are sired same as any of us. I've heard a large concentration of them live in this city. They're one of the reasons I'm in Los Angeles. A ghost? Quite ordinary. I generally pay wraiths no mind. All but a few are willing to give up their secrets. Most of my contacts here report sensing something unusual in the night air, like a sense of dread or pressure. But I'm not a native to these parts, so I can't tell if it's irregular. A sense of And since dread. you're still fresh, Lite väl you're not attuned to it. tillbaka till det, Pike. Han ska ju föreställa vara en vetenskapsvampyr, den här snubben. For me to discredit. We shall, I'm certain, meet again. Or never again. Good night, young one. And be careful. You're very likely being hunted by the Sabbat. Ja. Känns som att de flesta är ute efter mig helt talat. Men... ja, det var det. Jag har låst, eller kommer att låsa upp det nya området, nästa område. Där man kan Nice work, fledgling. I felt that explosion a mile away. Man kan köpa lite mer There's vapen gonna och be some pissed off Sabbat just howling for blood tonight. ja, lugna ner dig. Beckett? Well, I know of him. Why? No kidding. Huh. Must be something major happening if he's in town. Beckett is a historian of sorts. He's unearthed more vampire lore than anyone. Well, that's all Beckett does. Seek the truth behind our condition. Ja, man kan köpa lite nya kläder om inte annat. Det vore nice om man kunde få en tröja eller någonting att sätta på Keith, så kanske han inte blir riktigt lika ratad överallt. Men vet, han kanske får lite läckra kläder som man får, så folk gillar honom bättre. Åtminstone så kanske man inte dör lika lätt i stick och brinn. Back downtown. Prince LaCroix is gonna want to hear all about this victory. En krok. Ska prata med LaCroix. Vänta här nu. Jump in the bale. Arthur Kilpatrick. Muddy. Above part. Okej. Jag har inte kollat den än. Ja, där är taxin i alla fall. Den ska vi ta sen, inte nu. Ja. Ja, det var en Sabbat som bara stod och såg hotfull ut. Okej. Nej. Snuten. Vad gör ni här? Jaha, det är för att jag ska sönder tavlorna. Det var inte jag. Bäst vi pratar med den här idioten. Jag tror att man kan få... Nej, det kunde man inte ens. Då så. Nu går vi hem först i alla fall. Jag tror vi får en ny lägenhet visserligen, men skit i det, vi går hem här först. Tyst. Nej. Unscathed and apparently unfazed by his high-speed accident. Rivers' agent released a statement stating that Rivers' crash was due to a mechanical problem and that the studio is not pursuing legal action against Rivers for the trademark gate's destruction. Miraculously, moves to this is protect the his second pawn. crash Rivers has escaped unharmed. Det var ju jävligt hjälpsamt för det. Dead in a beach house in Santa Monica tonight. Police suspect the slayings were carried out during a drug deal gone bad. They suspect this may be the work of vampires, and
Hey, have you seen any vampires around here? Art criticism or vandalism? Paintings on display at Santa Monica's Gallery Noir were slashed by an intruder who Have evaded you seen any capture by vampires security. around here? The paintings were Det är estimated definitivt en sån där $1 Malkavian million. grej. They were to be auctioned in a charity event tomorrow night. A massive gelatinous creature that walked. Ja, det är du. Hey, Mayor, it's Mike. Look, I gotta hit downtown for a few days, maybe longer. If Reno calls, tell him to meet me down there. We got something to discuss, apparently. I'll be at Milton's place in the Skyline Lofts 2A. Sorry, baby. I'll explain everything later. Men låter som Nick Cage. Marie Nick Cage is downtown. Okej, bra. Det är dit jag ska åka nu, så tror jag har gjort allt som går att göra här. Nej, jag ska snacka med han också. Regents Riddle har ingenting med det. Det är också... Ja, det är också downtown. Och ja, då så. Jag går och pratar med fjanten på stranden och sen sticker vi. Så. Så jädra plötsliga de där laddskärmarna alltså. Så. Brought my Lily back. She told me all about what happened. I don't know why you helped us, but your blood's worth bottling. I'll never let her go again. Thank you. Okej, creep. We're going to be getting out of LA soon. Too dangerous here. Rosa told us something big's about to happen, and I don't want to be here when the jack comes out of the box. Take that for what you will. Ja, okej. Thin blood. Goodbye. Thick enough for me. Vad var det med den här nu då? Evening. Murder. No, I wasn't here when it happened. Hey, easy. No one. Hi. Bubble. This life's been hard on him. Both of us. Ja. Goodbye. Jag kanske kunnat krama ur någon form av belöning de där två, men de har säkert inget av värde. Lite pengar kanske. Jag behöver inga pengar. Inte än i alla fall. Det är ganska så lite man behöver köpa. Det är framförallt kläder som man behöver köpa. Nej, inte det. För lite mer skydd skadar bara men inte. Plus det här måste man ju göra någonting åt. Pappskalle som vägrar ha kläder på sig. Nu står ni i en hög och glor. Ja, det är rött, ja. Duktig det är. Where to? Downtown. I'm talking downtown. Nej. Keith. Pass av. Let's drain it. Let's take it and leave it out for the sunrise. We're going to have a lot of fun with this one. Nej. Think you could blow up our warehouse and get away with it? Lick. Lick. Let's pull out its eyes and its tongue and its teeth. I want its teeth. Camarilla fuck. Camarilla fuck. Yes, I think we could all use a little entertainment.
those of you sitting in the first few rows will get wet. Tänk om någon gjorde så på riktigt. Bara vänder sig mot ingen och säger sådär. Vilken jädra pinsam nörd det skulle vara. Ja, här har vi Nines Rodriguez. Nördig frilla har han. What are you gonna do? Shoot us? This ain't over. We'll find you. You too, Rodriguez. You're both dead. Nobody messes with a Sabbat and lives. Keep moving. Trouble sure seems to like you. Good effort. Execution needs a little work. You look like shit. Name's Nines. Jävlar vad du spelar alla andra. Want me to go get him? That's what I thought. Kid, I got things to deal with. Why don't you pay me a visit at the last round tonight? I don't know what you've heard so far, but it's time you heard the real story. Åh nej. Det är en sån här jävla truther. Ska jag berätta för mig vem det var som låg bakom 9/11 nu eller? The world's flat, dude. This is a mean existence. Stay out of trouble, kid. Då ska vi se då. Det finns massor med skit att göra här, det kommer jag ju verkligen ihåg. Vad i hela friden håller ni på med? Ja, det är fan att det brukar stå en försäljare här. Kanske inte gör det än. Ja, får gå tillbaka hit senare då. Det där är fel. Där borta, den här kyrkgrejen där är en annan pub eller klubb eller något. Så man kan bli delägare i, tror jag. Jag har för mig det. Skitsamma, det märks. Ner här med sand. Nu ska vi äta på det. Lite. Vem är det som skjuter? Någon här. Va? Såna jävla rånare som bara mördar en snubbe här. De mördar alla möjliga människor. Vad fan håller de på med? Han ja. Den här snubben är fan... De mördar dem allihop. Vilken jävla lirare. Nej, den här snubben är den som säljer grejer. Hallå där. Player, what's the score? How they hang? Good evening and all that commotion. Welcome to Fat Larry's Trucker Mac. The only store for all your needs after 10 o'clock. I am the proprietor and salesman of... Ja, du kan ju tagga ner några snäpp. Oh man, you been feeding on that rock kid? Nah, brother. I don't sell none of that no more. Hey, so you like to pipe. Didn't say I wouldn't sell you nothing. Nu ska vi se, vad har du för... det är det. Heavy clothing, det tar... Fast, vänta nu lite grann. Kanske kan vara värt... Manipulation ger bara hagel och ingenting annat. Vad dåligt. 3, det kan vara värt 1 hagel i alla fall då. Så är vi.
Say now, brother. Se om det är jag Seeing någon the kind of Lugna dig. wow. That's your business, okay? I just figured. Yo, I need a hardcore, massively bionic, two-fisted Yo Jimbo for a supersized skull. Straight up $100 million movie gangster. You still with me? No. So here's what's going down. I got a tip that the China. Ja, just det. Han vill att jag ska hämta någonting. Sure. Yo, man, why you gotta shake me down like that? If I hadn't just got my foot out of cash, I'd do it myself. But yeah, it's got to be that way. Fine, you got a discount, but only after I get the briefcase. Yeah, that's what I. Okej, men det gjorde ingen som helst skillnad. Då är det dumt att köpa det här innan. Om jag får rabatt senare. Ja. Jo. Souls draped in Ja. rotten tatters and father dances in the dark. Vi tar och sticker till Prins Lacroix. Så får det vara bra sen. För denna gång. Ja, här är han ju. Jag bara gick förbi det förut. Så. Det är du som var helt värdelös. Look familiar, Chief. We haven't met before, have we? Oh, yeah, back in Santa Monica, right? Ooh, I don't know what came over me back there, but now I got this sweet night shift position, and I'm happier than the time I met Sipowicz. Enough about my lucky break. You, here to see one of the bigwigs, Chief? Sipowicz, det är en av huvudkaraktärerna i NYPD Blues tror jag det heter. Eller NYPD Blue kanske bara. Vad det nu heter på svenska. Skitsamma. Men Sipowicz var en av huvudkaraktärerna där i alla fall. Det är också en ganska gammal referens kan man väl inte säga. Men bigwig. Would that be Sebastian LaCroix of the LaCroix Foundation, or Dwayne LaCroix of Insurrection Baby Formula Company? Okay then. Mr. LaCroix, he told me to expect someone fitting your description sometime tonight. You go right on up. Thanks. Yeah, Chunk. Yeah, I get that all the time. The name goes back to my football days. Är inte det en... är det... Goonies är det väl en av ungarna som heter Chunk, eller kallas Chunk i alla fall. Den bästa av ungarna till och med. Den här snubben alltså. There you are. I was informed of your presence in the building. Since you're here, I'll take the liberty of assuming you've destroyed the warehouse. This is correct, yes? Ja. Most excellent. I had no doubt you'd prove my decision a prudent one. I trust you encountered no impediments to your progress on account of my personnel. Yes, I'm sure it was quite an experience. You've done well, circumstances being what they were. I will admit, not many in your position would have overcome such a trial. But don't misunderstand me. It was no fool's errand. You may yet prove to be a genuine asset. It's a bit disturbing the lack of talent within this organization as of late. Vilken Tell me, otrevlig douchebag what det would you är. say to doing a bit of reconnaissance for me? There have been whispers, rumors spreading around the kindred community concerning the Elizabeth Dane, the cargo ship that was towed into port recently. Have you heard of it?
Sure. The police are investigating the Dane as we speak. Even the Nosferatu have little information on what's been found. However, the reason the ship has caused such speculation is because it was transporting an object called the Ankaran sarcophagus. Now, I'm not one to predicate a decision based on conjecture, so what I need is fact. And more importantly, I need evidence that the occurrences on the Dane were not supernatural in nature, and in no way relate to this Ankaran sarcophagus. Okej, så jag ska undersöka ett fartyg med en... Oj, You have 3 vad objectives. jävla mumie på. I want you to examine the sarcophagus for anything unusual. You may sense something peculiar about the sarcophagus. In fact, many kindred in the city have reported an uneasiness in the air since the Dane's arrival. Do not, under any circumstances, open the Ankaran sarcophagus. Secondly, the police have begun their investigation. Find out what they have concluded thus far. Thirdly, take the cargo manifest for the ship. I want to find out what else it was carrying. The last thing we want is police aware of our existence, so be careful what you do in front of them. And unlike the warehouse, you cannot wholesale slaughter a ship full of lawmen without consequences. Is this understood? Okej, så dödar inte snuten. Good. Sure. Oh, and it has come to my attention that you had an encounter with Nines Rodriguez earlier. The man so does love to throw that cretinous charm of his brashly about. What exactly did Mr. Rodriguez say? I see. Then, you should go humor the by-the-numbers rhetoric he's so desperately aching to spew. Oh, please, before the... Ja, ja, jag ska gå dit. Men jag tänker inte vara din jävla spionigt pucko. Give the Anarch community my regards. He, good one. Ja, okej. Då så, då ska vi... Nu fick jag väl ingen ny lägenhet, va? Kanske får det sen efter den här båten. Skitsamma, nu ska vi gå till de där anarkisterna som jag tror de hänger där nere någonstans. Och det gör vi nästa gång, för nu är jag less på det här och vill ha lite kaffe. Så until next time, eller vad man nu säger på utrikiska. Adjö.